Vi arbetar utifrån Demios och försöker kartlägga vår digitala mognad. Syftar ju till att försöka få in ett mer medvetande kring vart vi står och vad vi behöver jobba med. Få in digitalisering i vårat tankesätt varje dag, helt enkelt. Mm. Hur går det? Vi är i en intensiv fas just nu där vi försöker att göra ett grundläge vart vi är just nu. Vi kör en pilot just nu. Och tanken är väl att gå igenom hela verksamheten innan årsskiftet. Okej. Okay. Vad ska förändras liksom, jämfört med tidigare? Alltså det vi vill förändra är väl liksom att börja tänka på vilka saker vi gör och hur möjliga de är att digitalisera och vilka som är förutsättningar för att lyckas digitalisera. Att vi har med det på dagordningen hela tiden. Mm. Tänker på det. Mm. Ni arbetar efter något som heter arkitekturfunktion. Kan du inte berätta lite mer om det? Vad är det? Ja, parallellt med det så håller vi på att etablera en arkitekturfunktion. Det är en uppstartsfas av det. Där vi försöker att... Det ska syfta till att vi arbetar mer strukturerat och förstår vart vi ska någonstans och varför. Mm. Mm. Och datakvalitet... Jag antar att datamängderna ökar även inom regionerna. Och, absolut. Mm, hur arbetar ni med datakvalitet? Datan är ju det viktigaste vi har egentligen, den information som vi har. Och vi behöver ju säkerställa att vi har koll på vår information. Att vi alltid har, det är vårt ansvar att ha koll på den. Vi behöver se till att säkra upp den datan så vi verkligen kan lita på den. Kan vi inte lita på datan så då är det svårt att lyckas med digitalisering också. Ja, när datan är digital så kan man inte fuska längre på något sätt. Precis, då vi behöver rätta upp källorna så att vi föder in korrekt data och har korrekt data och litar på den och även sprider vetskap om vilken data vi har och dess värdefulla del. Mm. Dess värde. Och om ni liksom ökar er digitala mognad och sådär... Som ju ni vill såklart. Vad hoppas ni på att det ska leda till? Ja, men i slutändan såklart en bättre vardag och en lättare vardag för personer i verksamheten. Och i slutändan också bättre upplevelse för patient att ta del av information. Eller om man är medborgare och åker kommunalt eller besöker folktandvården så då ska det bli en bättre vardag som patient eller medborgare i slutändan. Mm. Och om vi ser framåt då lite grann, säg 24 månader framåt, hur ser er verksamhet annorlunda ut då? Jag tror att vi kommer från en värld där vi är ganska liksom stuprörsinriktad. Man jobbar inom IT och inom HR och inom verksamhet. Vi är på väg redan, men jag tror att vi kommer mycket längre också på 2 år. Där vi faktiskt har ett bättre samarbete och involverar kompetens utifrån... där kompetensen finns in i projekt oavsett tillhörighet organisatoriskt. Och vi fokuserar nog också ännu bättre än idag på att leverera vissa funktioner och göra det riktigt bra. Generellt inom regionen då. Mm. Okej, okay. Lycka till med det arbetet och tack så mycket. Tack.